Alltså, jag lovar, vi ska till Strängnäs. Ni vet, kärringar, de är så långsamma. De ska alltid i ordning, sminka sig, torka sig, kamma sig, klippa naglarna. Ja, ni vet, morsor alltså. Hon får torka håret. Det tar en stund tills vi kommer dit. Ja. Vi är snart där. Jag lovar. Är du klar, morsan? De är borta. Mam! Är du klar? Strax. Va? Ja, 20 över är det väl. Ungefär. Va? Är klockan? Halv? Ja, snart. Är det strax klar? Ja. Fan. Skynda dig på. Ja, fan. Skynd då. Morsor. Ja, nu har morsan tyckt att du skulle köpa en blomma till en. Men jag sitter här med radion och min lilla banan. Kör en banan i handen. Har bott där efter så länge. Vet ni hur Sean Banan blev känd? På YouTube. Jag har själv sett det. När en intervjuare frågar. Det är ju ganska svårt. Och frågar. Sean Banan. Är du en man eller mys? Och då svarar han. Jag är en man som älskar mos. Och sen rätt skön faktiskt. Jag var ju frisk och jag bara in och kolla på YouTube själv. Så har jag liksom fått med tankar. Ja, men om hon ska vänta köpa en blomma så väntar jag på henne. Så åker vi till Strängnäs igen. Det blir som morse köpa blommor. Ja, man tror att det är trött på sånt. Jag får se hur jag gör. Ja, ja. Det verkar betyda mycket för dig. Ja, gud ja, hon betyder jättemycket för mig. Nu är vi framme i Strängnäs. Time to go. Det regnas. Skönt att komma fram. Jajamän. Mot Baggetorp. Från Strängnäs. Ah, ja. Bye bye Strängnäs. Hej hej Baggetorp. Den andra natten i Baggetorp här då. Klockan är väl 23:30 eller något. Jag är skittrött. Haft fest hela dagen idag, hela kvällen. Och jag kan knappt öppna ögonen för jag är så jävla trött. Och imorgon är det en hemresa mot Stockholm. Och sen tog till Märsta igen då. När man är hemma igen. Så vi ses.